Tar min synk på det. Så. Och så gör vi så här. Vänta. Ja, Jesus is your friend. Tack så mycket. Nej, Lova. Åh, ja, du tur att Gud uppfann whisky. Vad har hamnat i för familj, Mia? Mia, se åt henne. Puss och kram, stäng av. Så här, 20 minuter som hysteriskt spelande av kristen pop med mobiltelefon och så. Bloopers. Bra, Lova. Tack så mycket. Jag har ju under en tid nu